Så då är det fredag kväll, klockan är 9, så ganska sent på fredagen, och jag och Micke ska kolla lite grann på helgens stryktips som erbjuder lite jackpots och grejer. Micke, hur är läget med dig? Det är väl alldeles lysande. Det är Helt det. lysande. Hur är det Ja, med? det är helt lysande. Vad är det nu då som gör att det är så himla bra? Ja, jag vet att allting är så bra. Jag tycker bara att allting är jävligt bra. Det var väldigt härligt att höra. Det gläder mig. Ja, poken är lite trög sådär, men nu kommer ju ligan igång här. Nu kan vi börja spela igen. Det har varit lite trögt de andra veckorna. Ja, vad säger du om Men landslagsuppehåll gillar vi ju inte oftast, eller hur? jag är inte mycket för det där. Och ja, Sverige gjorde väl sin plikt. Det var mycket snack om dem där, men de gjorde vad de skulle. Det har väl inte varit några större sensationer, va? Nej, det var, jag tror att det var ganska dåligt att de spelade så jävla defensivt i den sista matchen inför. Ja, det var bättre att de spelat som de brukar istället för att värma upp, om man säger så, inför kvalspelet då. Ja, det blir intressant att se vilka de får möta där. Ja, det ska bli väldigt intressant. Alltså, Finns det, det finns någon... Vi Det snackar om finns ju lite procentdel mer... idag. Vad har de för procentchans mot de olika lagen? Och det är väl inte så svårt att ranka dem som Danmark, Schweiz, Kroatien och Italien kanske, eller vad säger du? Alltså, får de möta Italien, då tror jag loppet är kört. Vad ger du dem för chans då? Danmark... Alltså, om Sverige möter Italien, ja... Så... 30% kanske. 30. 25. Ja, 20 hörde jag. Det tycker jag Jag låter tror lite, att ja, det det låter lite lågt. Jag skulle säga 25 ungefär. Det blir svårt alltså. Kroatien är också jävligt starka bakåt alltså. Där har man ju sett, de släpper till mycket mål alltså. De är farliga framåt. De har ju också ett antal stjärnor som är riktigt, riktigt bra i typ. De Ja. har väl någon i Real Madrid och någon i Barcelona och liksom. Det är bara, jag tror Kroatien är lika tuff som Italien, ska jag säga. Ja, det är jättetufft. Sen hoppar det väl upp, och Schweiz är ett superlag, men alltså där har vi ändå lite större chans kanske Ja, där på. har vi start. Börjar Och närma. Danmark-Schweiz kanske, ja, jag vet inte. Kan de ha 40-50%? Ja, det var en polare på jobbet sa 20, 30, 40, 50 på de fyra lagen. Ja, Det det är något som... ligger där någonstans, va? Det är svårt att mäta sig. Vi hade snackat nu för några dagar sedan, vi satt och spelade lite online-poker. För det var en som frågade ändå där, ja men Sverige var bra mot Luxemburg. Nej, det går inte att mäta den matchen. Nej, Det den är har inget helt värde. omöjligt, alltså den matchen har ju inget värde. Det går inte att säga om Sverige är bra och de vinner med 8-0. Nej. Och så börjar alla snacka om att Sverige kan förlora med 6-0 hit och dit, men alltså det är för mycket jävla dyngsnack tycker jag. Och Luxemburg och Gibraltar och de här, så de är ju så jävla dåliga så det går inte att mäta sig med de lagen där. Nej. Så, nej, det går inte. Nej. Nu fick vi lite värdemätare på Holland där, alltså det... Ja, Sverige är bra, men frågan är hur bra de egentligen är. Ja, de slår ju alltid bäst i underläge, om man säger så. Men nu tog de ju Ja. sig vara på chanserna väldigt fint mot Luxemburg. Men det var ju en träningsmatch mot ett blåbärsgäng. Ja, det är Ja. ju så. Vad har vi för jackpot den helgen då? 13 miljoner. Ja. Är väl ganska okej. Nu har jag ju spelat lite som jag har gjort så. Ja, vi får nog inga 13 miljoner på min rad. Nej. Men vi kanske kan få 1 miljon kanske. 1 miljon. Det finns ju rätt stora favoriter som jag brukar inte spika dem, men det finns ju vissa som jag inte kan ducka för som bör vinna. Okej, vi kan väl börja med att titta på raden här, och vi har ju tagit fram Svenska Spels stryktips här då. Ska försöka hitta en bra rad. Vi kör R409. Det innebär att hur många helgardering och halvgardering har vi? Det är fyra hela. Ja. Så det är det vi ska inrikta oss på. Det är Ja. ramen. Ja. Det är ramen. För De andra grejerna kan man göra precis som man själv vill. ja, okej. Så det är ramen. De fyra hela. Yes. Och sen följer vi på. Yes. Och vi tittar på, vi kan kolla på tabellen vad gäller Watford och Arsenal som jag har med här. Vad säger du om Watfords inledning på säsongen? Den har väl varit strålande. Riktigt bra start har de fått och bra värvningar har de gjort och bra spelare, så de har skjutsat riktigt bra. Ja, det är kul att se faktiskt. De spelar rolig fotboll, tycker jag. Ja, Arsenal saknar chanser till denna matchen.
Jag har kört X-rus på denna. Oj, det är modigt. Så så Arsenal får problem och stor Watford faktiskt, som de är just nu. Okej, modigt att lämna. Ja, fan, vi måste chansa lite. Ja, vi ser. Och det tycker jag är helt okej chansning. Alltså Arsenal är ju inte som de har varit. Nej. Så det är ytterst tycker jag är klart. Det är bra spel och där har vi alltså tvåan är ju klar favoritsträckad. Men vi går ifrån det för vi vill ju åt pengar. Vi vill inte vinna 50 kronor. Nej, precis. Nej. Okej. Okay. Det var inte så mycket annat att säga om den tycker jag. Är det någon matematisk gradering på den? Det är matematisk gradering, ja. Yes, och det betyder att vi behöver inte kolla någon mall eller något sånt. Är det på alla halvgraderingar? Nej, utan det får inte bli en tvåa av dem. Ja. Annars så är den rätt i mallarna. Ja. Burnley West Ham då? Ja, som ni alla vet så är Burnley fruktade hemma. Ja. Det förlorar sig inte många matcher. De ligger ju på en sensationell sjätteplats i ligan. Ja. De är jävligt stabila, men det är ju deras hemmaspel. Men de bröt ju det sist nu innan uppehållet. De slog Everton borta. Ja. Så, ja. Och sen West Ham har börjat hitta tillbaka till sin goda form igen. Den är svår den matchen skulle jag säga. Den är svår. Ja, jag har ett kryss på den, men det känns fan inte bra. Alltså. Men, matematiskt. Ja, matematiskt. Mm. De är så pass starka hemma Burnley så de bör ju inte torska matchen. Nej, och West Ham har ändå, alltså många kommer ju spika Burnley i den matchen, men det är nog lite väl optimistiskt. West Ham har spikat. Ja, det tycker jag väl inte att det är en spik tycker jag. Nej. Bra, vi går vidare så till Crystal Palace Chelsea. Här är ditt lag som leder, de ligger fyra just nu där. Och de som leder från botten, det är Crystal Palace. Ja, så det är ju inget snack vad jag har satt för streck på denna och den känns ju ganska säker tycker jag. Ja. Jag har ju spekat tvåan. Så det är alltså Crystal Palace är ju, de är ju för jävla dåliga alltså. Det är ju, och att de skulle bryta trenden mot Chelsea. Nej. Ja, de är ju grymma men det tror jag inte på. Nej. Då får de göra en jätte bottenmatch. De har ju några bra spelare men de har lite för många. De har lite för dåligt snitt på övriga spelare känns det som. Och de som bra spelarna, de har inte riktigt fått komma till och de har inte riktigt kommit fram för de har för dålig uppbackning känns det som. Ja. Mm. Nu är det ju lite där att han kan, Kati, han är ju borta nu. Ja. I tre veckor, men de har ju ersättare så det är. Nej, det här vinner ju Chelsea. Mm. Det är väl. Det nöjer oss med. Sen är det 75%, men det får vi ju ta. Det får vi ta. Det är som det. Och vi har ännu högre procent på Manchester City hemma. Ja, alltså jag tycker inte om att spika detta, men det är alltså det. Det är bara att spika, det är bara att spika. Ja, det är. Vi kör den och det är ju nästan synd att den är med på lappen, känner jag ju. Så, men det kanske inte finns mycket mer värde emellan. Nej, alltså, men det blir, nej alltså för det, den sabbar ju sträcken i så match. Det går ju inte att gradera den. Vad sa du? Det går ju inte att gradera den. Nej, då får ju City få hjärnsläpp om de ska förlora den matchen. Nej, de alltså har det, så bra form och de har så bra spelare så att det är liksom, ja, de det, bara det, tar det, den. Ja, det är synd att den är med där för det är återföra, men det sabbar ju hela streckspelet när det är en sån stor favorit där ju. Ja, och det känns typ likadant. De sabbar ju lite strecken på detta. Ja, men vi får ta det. Vi får ta det och hitta lite skrälla andra matcher som till exempel i första matchen som där vi tog bort Arsenal. Vi går vidare till Swansea Huddersfield. Jag har spikat det etta här. Jaha. Huddersfield har stora skadeproblem inför denna matchen. Man saknar väl sex spelare eller sju spelare. Oj. Så de lär nog få det jävligt svårt. Okej. Okay. Och Swansea tycker jag ändå så pass starkt. Alltså de är ju starkt hemmalag och nu möter de ju, ja, i dåligt lag. Ja. Som de bör slå. Alltså det är sådana lag de ska kunna slå hemma för att kunna hålla sig kvar i Premier League. Ja, just det. På något sätt, det är något sätt så vill man ju ha kvar Swansea i Premier League. Jag tycker de har varit ganska roliga att se tidigare och de är ju från Wales och så vidare. Ja, de har ju ändå bra spelarmaterial. Ja. Tycker jag. Det är helt dugligt material för att hålla sig i Premier League. Mm. Så det, nej, jag får 4%. Jag vill spika den. Det är en bra spik. Tottenham. Den är en bra spik. Tottenham Bournemouth. Ja, alltså här orkade jag inte spika ens favorit. Här har jag Itkrus alltså. Alltså Tottenham vet, jag har svekat för de där stora favoriterna. Mm. Så jag har Itkrus på den. Bournemouth ligger näst sista och fått fyra pinnar på säsongen hittills på 7 matcher.
Men att tre stora favoriter ska vinna, det, är det någon som ska tappa poäng så tror jag att det är Tottenham som gör det. Okej. Okay. Jag tror det. Känns som att det är de som kan torska. Jag måste fråga igen då, slänger vi, är det matematiskt på alla halkar? Det är matematiskt på alla halkar. Ja. Ja. Det är det som gör nollan där, ja just det. Så. Ja. Barnsley Millsbro går vi vidare till sen. Vi snackar inte mer om Tottenham Barnsley. Jag gillar att du slänger in krysset där. Mm. Ja, och nu har vi High Chaparral ligan igen ju. Mm. Så det, och här slår ju alla ju. Mm. Ja, Middlesbrough vet ju alla att det är ju ett bra lag. Ja, tvåan som, måste med. Men, ja, jag har spikat tvåan. Ja. Det är också en tuff spik egentligen, men jag hittar inget annat viktigt tycker jag. Så jag har spikat tvåan då. De är ändå bättre än Barnsley. Ja, och de är också bättre och än ska att ligga Middlesbrough, där. Ska Middlesbrough vara med och slåss på topp 6 så får de ju vinna de här matcherna. Ja, och det ska, det kommer de vara också tror jag. Ja, det ska de vara. Och 42% är väl helt okej tycker jag. Absolut. En 80 är väl kanske lite lågt på om man ska spela långa spel tycker jag. En 80 är lite lågt. Men ja. 42% på tipset är bra. Ja, då nöjer vi oss med den spiken. Och den är ju, ja. Ja, oh, det är ju klart, de är ju favoriter, men det är en bra spik, det är en bra spik i alla fall. Ja, det är med en hälften av kupongerna som åker. Ja, och vi har Brentford då som ligger på 19:e plats och de spelar mot Millwall. Som ligger, ja, Millwall är ju... Ja, de är nykomlingar. Mm. De har väl skjutsat ganska okej, det är en svår jävla match, jag har helt graderat annan. Okej. Okay. Så, den kör vi på. Ja, är det, skriver man i matematiskt där också? Nej. Nej, inte bra. Nej, hur många utav de fyra helgarderingarna är det som är matematiska? Med ramen, ja. Ja. Det finns för resten av... Vad sa du? Är det, hur många utav de helgarderingarna kan man ha matematiska på det här systemet? Du kan inte ha... Av de här fyra här nu kan du inte ha någon matematisk. Nej, utan det är om du lägger till här nu. Ja, just det. Men du kan lägga till... Lägger vi till en femte match, då blir det ju... Då blir det matematiskt. Okej. Ja, men det är bra. Får man gå efter målen sen? Ja. Okej. Okay, jag tror ju att det blir kryss mellan Brentford och Middlesbrough. Man ser de senaste resultaten, vad de har spelat, så är det mycket kryssmatch. Mm. Sen har vi överraskningslaget Preston. Alltså. Ja. Det har vi inte ens snackat om innan. Vi såg det på program. Vi har väl nämnt dem. Vi nämnde dem för några veckor sedan när vi pratade mycket. Ja, men alltså innan dess, alltså inför säsongen var det ju ingen snack alls om Preston. Nej. Det var ingen som snackade om dem, alltså de var ju imponerat något jävligt alltså. Ja. Det var ju fan, de släpper inte in någonting alltså, de är ju jättebra. Det här är ju nästan veckans mest intressanta match på lappen tycker jag. Ja, jag gillar ju Fulham här med och alltså det är ju en jävligt svår match detta. Alltså de har ju toppform, alltså jag har ju högraderat den. Men jag tycker ju tvåan är ju helt klart. Alltså ska man spela nu då är det tvåan. Om man nu ska spela långa. Tvåan till typ 3:40 är de. Ja, det är ju det. Ja, nu spelar jag ju inte på svenska på långa. Du får ju ännu högre på andra sajter. Men just. Så du kommer nu komma upp på en 3:60, 3:70, 3:80 med om det skulle vara så. Ja, och det tycker du är värt, det är spelvärt alltså. Ja, för tusan, den ska spelas. Ja. Helt klart. Bra. Sheffield United. De ligger ju trea i ligan. Har gjort det ganska bra. De har vunnit 7 av 11 matcher i år. Tror du att de kommer vara ett och konkurrera om toppplaceringen i år? Jag tror inte det. Nej. Vad är det som gör att du inte tror det? Jag tror alltså... Cardiff kommer ju vara med, helt självklart. Ja. Volvos. Sen tror jag att Preston kommer vara överraskningslaget där. Leeds. Mm. Sen tror jag att både Middlesbrough, Fulham, Norwich, ja. Alltså de kommer, Aston Villa, de kommer ju komma mer och mer och det kommer ju bli, det kommer bli skillnad i tabellen när så de bättre lagen väl kommer igång alltså. Bristol City och Sheffield United kommer att få kriga om att vara topp 6 menar du? Jag tror det. Mm. Men Leeds så tror du ändå kan vara där uppe och hela säsongen? Ja, alltså de har ju... Ja, de har ändå bra material. De visade det i förra säsongen med. Alltså, de har ett bra material som kan vara med. Så vad tänker vi här? Är det inte ändå att det lutar åt en etta? Eller tror du Ipswich är så pass? Nej, ja, jag har ju ett kryss på den. Ja. Det känns ju ganska stabilt. Det gör det, ja.
Det borde räcka. Au. Det borde räcka. Det borde räcka. Ja, de är ju här i Ipswich och de har gjort bra matcher i år också, men... Ja, de har spelat jättebra. De gjorde en jävla flopp nu hemma mot Bristol City. Bristol City är ju vårt spöklag, så det... men de har skjutsat jävligt bra. Men jag tror... Det är väl de spelar inte mycket kryss. Nej, och det blir ganska glad över att inte se Bristol City på den enda lappen. Ja, det är ju jävla tur. Ja, det är det. Vi har Sunderland, Queens Park Rangers. Queens Park ligger 16. Ja. Och Sunderland är ju en stor besvikelse i år alltså. Ja, 9 raka utan seger alltså. Herregud. Queens Park har inte gjort så mycket bättre heller på de 5 senaste matcherna. Köper heller att det ska vara 2 där i så fall, men... Den är helgarderad, men jag hade nu vänt på sen där och höjt upp det lite. Så 2,80 kanske på Queens Park och sen haft då kanske 4 gånger på sanden. De ska inte vara favoriter hemma. Så du tycker detta är ett spelvärt Queens Park här? Ja, alltså det sitter helt fel detta alltså. Att Sanders ska stå 2 gånger på en, det är dubbla pengarna alltså. Ja. 50% chans. Så det, därför så är det fel. Det är helt galet. Ja, men det är nästan så att man... Det är vad jag tycker. Du är nästan inne på att man ska skita ettan där. Men vi har ägare det ändå. Ja, vi har helt på den. Alltså, de kommer ju sprata till förr och senare. Men och ser man det så här så ska inte de vara favorit. Nej, bra, bra. Då har vi 2 svenska matcher som avrundar kupongen. Och vi börjar med... Ja, snart är det över. Ja, vad är det? Varför har de alltid med AFC i alla de här stryktipslapparna? Ja, det är ju jävligt märkligt faktiskt. Ja. För det har varit så typ de senaste veckorna att de är alltid med. Ja, oavsett vilka de möter. Ja. Det här borde ju vara en ja, i och med att de har sprattlat och skrällt och de slog Malmö och allt vad fan de har gjort liksom. Så att, visst gjorde de det? Ja, de slog Malmö och det var då vi bommade. Ja. Häcken mot AFC då? Ja, vad tror du? Jag tror vad har jag här? Helgardering? Nej, jag har ju 1-2. Det är bara det som gäller. Häcken måste vinna för att komma kapp upp till tredje plats och Jönköping måste ju vinna för att komma ner. Då är det ju bara 1-2 som gäller. Det är så, ja. Ja, bägge måste vinna. Ja. Och enkelt är det. Så det kommer inte bli någon kryssmatch där? Nej. Nej. Det får vi inte hoppas. Nej. Och sen har vi då Östersund. Nej. Alltså årets tillsammans med Sirius som nu har tappat ner lite grann i och för sig. Så är Östersund en väldigt, väldigt rolig bekantskap. Inte minst för deras Europacup-spel. Ja, fy fan vad de är bra ute i Europa. Alltså, det är helt sjukt alltså. Ja. Alltså, nu ska Bilbao få känna på kylan där uppe på torsdag. Det ska bli jävligt kul att se. Ja. De kommer vara påpälsade med mussa och halsdukar och vantar. Alltså. Mm. Det ska bli jävligt kul. De kommer aldrig palla där alltså. Nej, precis. Så, jag tror de trummar på igen mot Bilbao. Alltså, himmamatcherna kommer de bli jävligt svårslagna. Ja, verkligen. Men som sagt, den här matchen har ju helgarderat. Alltså, man vet ju inte redigt nu hur de står sig. De kan inte bli topp 3. Örebro har spelat jävligt bra. Ja, det har de verkligen. Det känns att det är en jättesvår match. Alltså, det är... Och jag tror inte Östersund de riskerar någonting nu inför torsdagen. Nej, absolut inte. De har egentligen inte det att spela för. Nu. Nej, ingenting. Det är att de skulle försöka, men de når inte upp. Alltså AIK är det som ligger 7 poäng före och Djurgården på 8 poäng före. De kommer aldrig upp dit. Nej. De kan kanske nosa såklart Norrköping och Häcken kan de gå om och gå i kapp, men inte hela vägen upp till AIK och Djurgården. Nej, det gör de inte. Nej, så då gör de så att ta det nu lugnt killar, inga skador. Ni får testa lite grann, ni som inte spelar så mycket. Det är nästan så att jag skulle ha sett att Örebro är med. Alltså det är ett bra spel, 4-80 tycker jag. Ja, för fan det är det. Det är ju riktigt bra spel alltså. Ja. För de riskerar absolut ingenting. Nej. Men jag tror att Bilbao får känna på det igen alltså. Det vore ju fantastiskt om de kan spöa Bilbao. Ja, det var gött som fan att få till. Alltså Bilbao förlorade ju himma nu i Europa League. Ja. Ut med Soria. Ja, fan, och du menar, då kan ju Östersund skrälla hemma och det är kallt som fan där uppe nu, så det är ju fint. Inte minst för stackars spanjorer som kommer upp dit, de kommer inte tro det är sant. Ja, fy fan.
De vet ju fan inte ens var det ligger. Hertha Berlin, Ora, var det var de skolor någonstans? Östersund, var ligger det? De vet inte ens var det var. Nej, så är det. Ja, men det är bra. Nej, det är jävla kul. Ja, men det är bra, Micke. Vad kostar en sån här rad då? Vi håller nere det för tillfället, tycker jag. Så 288 spänn. Vi håller nere lite. Ja. Då lägger jag upp den men, på din... Vi... Vad sa du? Då lägger jag upp den på din sida. Vi snackar ju här igenom, om man tittar på kupongen, vilka det var som är spelvärda. Du hade ju några tips. Vi kan väl ta det igen då, vilka som du tycker är spelvärda, även om man kanske inte spelar på Svenska Spel. Men man ska leta odds på vilka matcher. Vilka ja, det var i Queen's Park som vi snackade om där, va? Ja. Och Örebro-spelet där. Ja. Preston. Ja. Det är de matcherna. Ja, krysset på Bradford Midwalk var kul. Kul skällkryss. Ja. Sen det andra är ju inte spelvärt ju, så det... Nej. Ja, men det... i alla fall de matcherna kan man ju kika lite på kanske och knåpa ihop någonting på. Det vore ju skoj, för det var ju rätt risig utdelning förra veckan. Och, eller otroligt var det. 300 spänn för 13 rätt eller 500 spänn eller vad det var. 500 spänn. Det var tur vi inte satt den. Ja, det var en bra förbannad. Ja, nej, men här kan det ju, även om vi har några tråkiga spikar i Chelsea och Manchester City. Vi får spela stryktips den här veckan är på 11 matcher. Ja, så är det ju. Så får man försöka hoppas att det kommer så mycket skrälla som möjligt. Och då har vi ju möjlighet att vara med. Vi jobbar in i en etta i match nummer ett. Ja. Så börjar det bra. Ja, men det är bra det. Jättebra. Men Micke, vi nöjer oss så. Så lägger vi upp detta på gamet poker där också, va? Yes, box. Okay. Det gör vi. Ja. Lycka till imorgon. Bra. Tack för.